tror jag måste lägga lass efter den. Yes. Buffar. Ja. Ah. Ska du ta nästa buff? Borde ha den också. Innan mig innan. Tack. Gött. Jag har fått typ en AFP. Har du inte flyttat ryggen egentligen? Ja. Bolljävlar. Jag kan inte komma åt dem där. Nej, det är lugnt. Vi får skjuta av dem här. Jag kan komma åt dem som kommer nära. Fokar du bra? Tackar vi av dem här. Se där jag är med. Allt dör. Ja, inga sämre. Lite andra. Facket ändå nere på... kommer lite bollar här va? Ja. Gilla. Ligger nog två gårdar där ute. Skitryggen igen. Kom. Ja, det är bra. Det är inget bra. Dött. De här bollarna. Det är packa, jag går lite inåt här. Oh. Helt flink. Inte efter. Nej. Det är en hög. Den är fan väl att döda, tror jag. Ska jag komma tillbaka? Ja, tack. Så, och död. Kom igen, dö! Var du på? Jag vet inte. Ja, det var han. Missade vi han där bort? Ja, jag måste gjort det. Ja, ta på mig det då. Jag missade han också. Jag såg inga mer röda barn där uppe, så jag gick. Channeling tar jag. Så ja. För det kommer ett pack här, men ni klarar det där borta va? Ja. Det är odödliga när jag känner. Då låser jag packet så länge. Channeling dör nu. Yes. Det är back... Oh, jävlar, jag dog. Backa tillbaka om det bröts. Om ni har något i ryggen. Subligator är ju extra. Jag lever. Med ett pack, Firechains pack här. Jag kan, vänta, håll er lugna där nu. Jag ska se om jag kan ställa mig. Där kanske. Jag tror jag har packet här nu. Jag kan refresha buffen för tidigt så buffen är kanske. Kommer nu. Hallå, där kommer det. Det är samma sak igen, annan vi får hålla för packet.
Och på öde. Två hjärnsläpp, bra. Det är nog inga på stål. Skylla på feber, det är okej. Okay. Ja. Oh, han har varit lugn hela dagen, men han kom tillbaka den själv. Jaha, det är för fan kvar av facket där, det visste inte. Han som står och gömmer sig där. Han såg inte henne. Nej, inte jag. Nej, bra. Jag kunde ju sagt något, men... Men det var så jävla jobbigt, eller? Nej, jag tror du såg. Ja, är vi nere här eller upp där? Vi går ner då. Eller helt fel, men... Ja, det var det. Men fitta. Ja, det är alltid så när man gissar på något. Man ska bara gå. Det är bättre att precis för inne. Nej, någon mer där. Jag har punishment för det. Jag trodde jag tryckte den. Man måste ha korvfingrarna. Det var mitt fel. Kanske gott att bli lite tjock nu när det var sjukt. Så kan det vara. Det var tunnare och tunnare. Det var sugrör när 71 kilo. Ja, den var grov. Ingen från sidan som är farligt, eller? Nej, inget farligt. Jag har med ett pack här, jag går fram en bit. Ja, gör det. Vi kommer rätt strax. Åh, någon var... Stuffar. Plott som är på fort, alltså. Gåla uppåt här, va? Okej. Det visar sig att vi har gått runt. Skiter ringarna. Jag löser det. Jag går mellan dem. Ja. Nu är det lugnt i ryggen. Ja. Packa fram en plats, ja. Ja, jag drar fram en bit. Jag gillar teleport och målt en Electrify. Så kom inte för nära. Jag kan försöka dra dem lite närmare så ni kan stå in. Det är lugnt, mina tron skjuter inte, va? Det är inte bra. Ställa några där framme nu bara för att få igång. Mm. Bra. Farmbyt. Ja, det. Ja. Ja, det var så. Duger bara till trashet nu. Falla gå. Jag vet inte vad. Öst och trash. Fast få lite pack och skit, ska märka. Rappar mycket folk. Jag vet inte vad. Ja, det är bra. Får vi nyttja våra torn som redan står också. Yes. Jag får komma de andra där. Mm.
Akta, nu kommer en massa. Ja, lite tack, Johan. Yes, jag har det. Ja, kommer med, skit säkert. De här dessen. Ta bara några ton på stan. Jag får nog frampacket lite då. Så. Oh, nu är det något som jag riktigt vill inte. Vi fortsätter dem nu. In i buffen. Vad gud blir kvar, va? Mm. Och då blir det en jakt. Brossade och får ägget med Akita. Det är 9% progress i fansuk. Lovråd. Yes. Ja, helt okej. Då ser man inte här riktigt. Målar jag ser inte. Kan du stå framför dig, Johan, eller tål du det? Nej. Jag är inte det, men... Ja, men vad fan, vad ung jäveln gnälla. Jag får fan gnälla tills jag fick det. Det blir att jag får gå bort alltså. Så jävla typiskt. Men nu är tjejen hemma så jag måste ta den när vi är klar. Hallå. Nej. Jag kan verkligen inte stå där. Jag tror det. Men den tog ju mig i alla fall. Ja, det är lite bättre. Lapp någon av er en. Död. Mm. Oj. Burbing. Nej men. Fint. Åh, en ny liten video.